Varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på Mordkanalen. Innan vi drar igång ska jag bara påminna er om att er support betyder väldigt mycket. Om ni inte redan prenumererar så gör jättegärna det. En tumme upp, en kommentar, det hjälper spridningen med Mordkanalen. Så gör gärna det. Ni är också varmt välkomna att följa mig på Instagram, Valin Lea, för att hålla er uppdaterade när nya videos kommer ut eller se vad jag har för mig om dagarna, helt enkelt. Så kolla in Instagram, men nu kan ni luta er tillbaka så kör vi igång dagens sjuka video på en gång. Pazuzu Algarad är dagens huvudperson, men han bytte faktiskt namn från John Lawson till Pazuzu, så vi kommer att börja med att kalla honom för John. John föddes den 12 augusti år 1978. Hans mamma hette Cynthia och hans pappa hette Timothy. Cynthia och Timothy gifte sig år 1971. De bodde i San Francisco och cirka 7 år efter giftermålet så föddes John. Efter att familjen hade bott i San Francisco i några år så bestämde de sig för att flytta till North Carolina där de bodde tillsammans. År 1990 så bestämde sig Johns föräldrar för att skilja sig, vilket de också gjorde. Och efter skilsmässan så bodde John med sin mamma och de bodde kvar i North Carolina, i en liten stad som kallades för Clemens. Timothy, alltså Johns pappa, bestämde sig för att flytta tillbaka till Kalifornien. Det är år 1998 som Cynthia träffar sig en ny man och de bestämmer sig för att gifta sig. Den här nya mannen hette Johnny Larry James och han kom från Tennessee. De bodde kvar i North Carolina, men Cynthia bestämde sig för att flytta in med Johnny. Så hon tar med sig John och flyttar in med Johnny, som tre bodde tillsammans. Det som kände John vid en väldigt ung ålder beskrev honom som ett väldigt ledset barn. Alltid liksom nedstämd och så vidare. Och han var även väldigt intresserad av vampyrer och älskade att kolla på skräckfilmer. Efter att han hade kollat på skräckfilmer så tyckte han väldigt mycket om att klä ut sig till de här skräckfigurerna. När John var cirka 8 år gammal så fick han vittna om hur Johnny, hans styvpappa, misshandlade Cynthia. Och det var någonting som han for väldigt illa av. Och mamma Cynthia bestämde sig för att John behövde vård. Hon satte John på en psykiatrisk avdelning så att han fick prata med psykolog och psykiatrisk hjälp. Hon märkte att saker och ting var inte helt rätt med John. Så under Johns uppväxt så var han in och ut från psykiatriavdelningen titt som tätt. Efter en tid med ett väldigt ohälsosamt förhållande med Johnny så bestämmer sig Cynthia för att hon vill skilja sig. Hon gör det och efter skilsmässan så börjar Cynthia att dricka en hel del alkohol. Hon börjar även att dejta en hel del olika män. Och man kan klart säga att John fick en väldigt ostabil uppväxt. När han pratade om sin pappa så ljög han en hel del. Alltså när det kom till hans biologiska far så sa han att han antingen var i Irak och krigade, eller att han var en präst, eller att han hade dött, eller det att han flyttade runt och bodde i olika delstater i USA. Och det var svårt att urskilja egentligen vad som var sant av det vad John sa och berättade för sina vänner och andra personer. Mamman Cynthia beskrev John som en väldigt emotionell pojke som barn. Och hon har även berättat i efterhand att vid en väldigt ung ålder så började även John att plåga och ta livet på djur. Vilket var väldigt oroväckande och det var bland annat en av anledningarna till att Cynthia hade bestämt att han behövde läggas in ibland på psykiatrin. Hon har även berättat att ju äldre han blev desto mer började han att experimentera med droger och alkohol. Eftersom John var in och ut på psykiatrin under sin uppväxt så fick han även ett besked om att han led av agorafobi, vilket innebär att man är väldigt
folkskygg, man kan lätt få panikattacker, klaustrofobiska känslor, det är lätt att tappa kontrollen och att man helt enkelt inte vill vistas på platser med mycket folk på. Han blev även diagnostiserad med schizofreni och manisk depression. Och John fick vård från psykiatrin under sina yngre dagar. Men ju äldre han blev, desto sämre blev familjens ekonomi. Och till slut var Cynthia tvungen att sluta ge John den psykiatriska vården som John faktiskt behövde. Just på grund av att pengarna inte räckte till. Det är under Johns gymnasietid som han bestämmer sig för att han hade fått nog av skolan. Han bestämmer sig för att hoppa av och det är även i samband med att John hoppar av skolan. Han också bestämmer sig för att byta namn. Han byter namn från John till Pazuzu Ilal Algarad. Pazuzu betyder kung över demoner. Det är efter att Pazuzu har hoppat av skolan som han blir en satanist. Han börjar även att sälja droger och han inser nu att han faktiskt tycker om att vara skräckinjagande. Han tycker om att skrämma andra människor och han tycker om att folk i hans omgivning blir obekväma med hans närvaro i till exempel ett rum. Han var verkligen något utöver det vanliga och han tyckte om att sticka ut ur mängden. Han skröt om hur han offrade djur för sin religion och han påstod också att han kunde styra vädret. Att han helt enkelt hade en kraft och en makt som andra inte hade. Det är också vid den här tidpunkten som Pazuzu bestämmer sig för att ändra sitt utseende. Han börjar med att fina ner sina egna tänder. Han ändrar formen på sina tänder. Han gör dem mer vassa och spetsigare och det för att det ska se mer skräckinjagande ut. Och han använder sig av ett hobbyverktyg, en fil, och gör det här helt på sig själv. Han splittar även sin tunga och börjar att tatuera sig på hela kroppen men även i ansiktet. Pazuzu var ett stort fan av Charles Manson som var en sektledare under slutet av 60-talet. En sekt som utförde mycket kriminella saker till och med mord och Pazuzu såg verkligen upp till Charles för att han kunde styra en sekt på det viset. Han kunde beordra andra att göra kriminella saker till med mord utan att Charles själv behövde lyfta ett finger. Och det var något som verkligen inspirerade Pazuzu. Det är också nu vid den här tidpunkten som Pazuzu vill skapa en egen religion. Han vill skapa en ny religion. Han ville vara en ledare. Och han bestämde sig för att blanda två religioner och det var islam och satanismen. Och varför han valde just de här två religionerna var för att han ville skapa en religion som folk fruktade och var rädda för. Och anledningen till att han valde satanismen är då för att de flesta är rädda för djävulen. Och islam valde han för att det var år 2002, alltså ett år efter terrordådet. Så vid den här tidpunkten så var folk generellt väldigt rädda och förknippade helt enkelt den islamska religionen med terrordådet som hade skett ett år tidigare. Och det var därför han hade valt att blanda dessa två. För att skapa sin egen religion. Under början av 2000-talet så var Pazuzus mentala hälsa inte alls bra. Hans schizofreni var väldigt påfrestande för Pazuzu och generellt sett så var hans mentala tillstånd väldigt ostabilt. Men på grund av att han inte hade ekonomin för att få hjälp så förblev hans mentala ohälsa obehandlad. Och vid den här tiden så bodde Pazuzu kvar i huset där han hade bott med sin mamma och sin styvpappa tidigare. Men mamman var inte hemma speciellt ofta. Så i stort sett så hade Pazuzu huset helt för sig själv. Pazuzu skulle få igenom sin dröm om att bli en sektledare så var han ju även då tvungen att ha följare. Folk som såg upp till honom och ville följa hans religion. Så det Pazuzu börjar med att göra, det är att omringa sig av människor som är i en väldigt dålig situation. Det som är alkoholberoende eller drogberoende på något sätt. Eller det som var arbetslösa. Folk som var lätta att påverka omringade han sig runt.
runt för att få en följeskara. Pazuzus strategi för att få fler följare och folk som faktiskt såg upp till Pazuzu, det var genom att öppna upp hans hem. Han skapade huset utan regler. Dit kunde folk komma och bete sig hur som helst. De kunde pissa på mattan, de kunde slå sönder möbler, de kunde dricka oändligt med alkohol och ta droger utan att någon som helst brydde sig. De kunde göra precis vad som helst i Pazuzus hus, vilket såklart var lockande för väldigt många, speciellt människor som redan satt i en väldigt dålig sits. Huset var i total kaos. Det var trasiga möbler överallt, det var blodkletat på väggar, det var affischer av Satan överallt, det var texter skrivna på väggarna. Huset liknade allt annat än ett vanligt hus. De flesta som var i Pazuzus hus, det var folk som hade hört från gemensamma vänner om vad som hände i huset utan regler. Och det spred sig via olika rykten och därför kom det allt fler och fler människor som ville hänga med Pazuzu. Den skräckinjagande Pazuzu som hade ett hus där man kunde göra precis vad som helst. I efterhand har vänner till Pazuzu berättat vad de faktiskt gjorde i huset. Bland annat så offrade de djur, de drack djurblod, men de skar även sina egna kroppar och drack varandras blod. Och när de var klara med de här olika typerna av ritualer så smetade de blod på väggar. Många under den här tiden som hängde med Pazuzu kände till att Pazuzu tyckte om att krydda till sanningen något. Pazuzu brukade nämligen ofta gå runt och skryta bland sina medlemmar om hur han hade tagit människoliv och ätit kött från dessa offren och även sen bränt upp kropparna eller begravt dem på bakgården. Det som var runt Pazuzu under den här tiden var förmodligen något rädda och ja, men de tyckte att det var något annorlunda med Pazuzu, men de trodde ändå inte på vad han sa. De tänkte helt enkelt att han förmodligen bara kryddade till sanningen för att väcka den här energin om att han var något utöver det vanliga och för att han skulle verka mer skräckinjagande än vad han i själva verket var. Så folk lyssnade såklart på vad han sa, men det tog det med en nypa salt och det trodde nog förmodligen till mesta del att han ljög. Under den här tiden så fick Pazuzu också väldigt många flickvänner. Han hade inte en flickvän utan flera och han kallade dessa flickvänner för fiancés. Och de var helt fine med att det var fler flickvänner inblandade och att de inte hade Pazuzu för dem själva. De här unga tjejerna såg verkligen upp till Pazuzu och det var något med hans energi som gjorde att de blev helt förtrollade och förälskade och gick med på att ha den här typen av relation. Vid den här tidpunkten så var det väldigt många som faktiskt såg upp till Pazuzu, tyckte om Pazuzu och han hade skapat sig ett rejält rykte i staden. Han berättade även för sina medlemmar om att han bara duschade en gång per år och att han aldrig borstade tänderna. Och det här var något som de andra medlemmarna också började att göra. Att inte borsta tänderna och bara duscha väldigt, väldigt sällan. Och inne i huset så använde inte Pazuzu toaletten i huset. Utan det pissade lite här och var. Och när det var avföring som kom så skedde det också på golvet i ett eventuellt hörn. Bland alla möbler, allt kaos. Så lämnade de då avföring öppet. Ni kan själva tänka er vad det här huset luktade som. I en intervju i efterhand med en person som faktiskt besökte Pazuzu så berättade hon att första dagen hon kom hem till Pazuzu och hon öppnade dörren så sa hon: okej, här luktar det som döden. Och så blev helt chockad över doften eller stanken som kom inifrån huset. Och Pazuzu hade skrattat och sa: ja, det är kropparna nere i källan som luktar. Och hur Pazuzu rättfärdigade det här med att han inte duschade eller tvättade sig eller borstade tänder och att han fick de andra medlemmarna att göra samma sak, det var för att han påstod att Satan renade oss.
och att vi inte hade något behov av att göra något annat, utan all rening kom från Satan. År 2010 så kommer Cynthia hem till Pazuzu, eller hem till sig själv. Hon ville helt enkelt kolla till hur det gick för hennes son, och hon hade ju en aning om vad som pågick i hemmet, att det var huset utan regler, att det stank, att det var kaos inne i huset. Men hon hade på något sätt accepterat att Pazuzu hade gått den vägen, att han hade skapat sin egen religion och att han levde det liv han levde. Men ändå ville hon kolla till, och den dagen när hon hade kommit på besök så hade Cynthia och Pazuzu hamnat i ett rejält bråk. Och det hade slutat med att Pazuzu hade försökt att strypa sin egen mamma. Hon hade blivit medvetslös, och när hon vaknade till liv så hade hon ringt till polisen och anmält Pazuzu. Polisen hade arresterat Pazuzu och Cynthia hade kommit in för förhör. Och där och då frågade då polisen om hon ville gå vidare med det här fallet och åtala Pazuzu för, ja, eventuella mordförsök. Men Cynthia hade fått dåligt samvete, det var trots allt hennes egen son, så hon hade bett poliserna att hon inte ville gå vidare, att det bara skulle släppa det här och släppa sin son fri. Året därpå, år 2011, så arresteras återigen Pazuzu av polisen. Denna gången för att polisen hade misstänkt att Pazuzu var inblandad i ett mord på en man vid namn Joseph Chandler. Han hade nämligen blivit skjuten och hittad i närheten av Yadkin-floden. Enligt Pazuzus egen religion så var det så att varje gång det var fullmåne så offrade de antingen djur eller till och med människoliv. Och vid den här tidpunkten som Joseph förlorade sitt liv så var det fullmåne. Enligt Pazuzu, vad som egentligen hände den kvällen var det att han hade varit på plats där vid floden. Han hade varit där med en av hans följare till hans religion och också med en kompis, Nicholas. Och Pazuzu hade stått där och försökt tända på en cigarett medan Nicholas där och då hade skjutit Josef. Efter en hel del förhör med både Pazuzu, Nicholas och denna medlem så bestämde polisen till slut för att Pazuzu enbart skulle få villkorlig dom medan hans vän Nicholas blev dömd till fängelset. Och under den här utredningen så genomfördes även en psykiatrisk utredning av Pazuzus mentala tillstånd. Och av någon anledning så läcktes alla dessa dokument från utredningen till allmänheten om hur det egentligen stod till med Pazuzu. I dokumenten stod det klart och tydligt hur illa det var med Pazuzu. Att han för det första inte tog hand om sin egen hygien, att han bara duschade en gång per år. Men också det att han drack väldigt mycket alkohol, tog droger och att han hade den här typen av sekt i sitt hem. Att det drack djurblod men också varandras blod. Och att han hade önskemål om att faktiskt ta människors liv. Och dessutom stod det noteringar om strypförsöket på Pazuzus mamma. Så i dessa dokument så stod det klart och tydligt om hur illa det var med Pazuzu och att han faktiskt var en samhällsfara. Det har i efterhand, efter att man har fått reda på hela historien och vad Pazuzu faktiskt var kapabel till att göra, riktats väldigt mycket klagomål både mot polisen och psykiatrin. Att det faktiskt hade en chans att spärra in Pazuzu, men att polisen lät honom med det här mentala tillståndet gå helt fri bland oskyldiga människor. Som sagt, den här utredningen kom ju ut år 2011, men vi ska backa bandet något, och det var till oktober år 2009 då polisen faktiskt fick in ett samtal av en familj som ville anmäla deras son Tommy Welch att han var saknad. Och Tommy, han var en kille som gillade att mecka med bilar, han älskade att fixa stora ljudsystem i olika typer av bilar, han var en person som inte hade någon som helst relation till alkohol eller droger, han var en familjekille och en väldigt omtyckt sådan.
Och anledningen till att han blev anmäld försvunnen var faktiskt att under den dagen som familjen hade ringt till polisen, på morgonen så hade Tommy varit och hälsat på sin bror. Och under förmiddagen så hade de bestämt att de skulle ha en filmkväll på kvällen. Men Tommy dök aldrig upp och det oroade familjen på grund av att Tommy hade inte ringt, han hade heller inte haft på telefonen, det var omöjligt att nå honom och det var något som var ett väldigt ovanligt beteende från Tommys sida. Så därför blev familjen genast misstänksamma och de bestämde sig för att ringa till polisen och anmäla honom försvunnen. Så några månader efter att Tommy hade blivit anmäld försvunnen så får polisen in ett ytterligare samtal från en annan man som var försvunnen. Josh Wetzler hade anmälts försvunnen. Så lite kort om vem Josh var. Han kunde man beskriva som en typ av hippie, han älskade naturen, han älskade att vara på olika festivaler. Han var en väldigt godhjärtad människa som också älskade hästar. Han var tidigare tillsammans med en kvinna vid namn Stacy och de hade stora framtidsplaner. Det började med att Stacy blev gravid och de fick en gemensam son tillsammans. De hade en plan om att skapa en stor gård, ett rehabiliteringscenter för skadade hästar. Och det var deras stora dröm i livet. De hade pratat med banken och de hade fått lånelöfte. Men på något vis så hade banken dragit sig ur, vilket satte familjen i en väldigt stor ekonomisk svår situation. Och det är någonstans då det börjar gå ut för Josh. För att Josh skulle få ihop det ekonomiskt så började han nu att sälja psykedeliska svampar och hash. Det här var något som polisen fick reda på och det arresterade Josh och han fick faktiskt ett fängelsestraff. Efter att han hade suttit sin tid inne i fängelset så kom han ut. Och det var som att hela hans värld hade vänts upp och ner. Från det att han hade en fin familj, drömmar om en gård och ja, men stora framtidsdrömmar helt enkelt. Till att han nu hade hamnat i polisens register. Han hade ingen som helst möjlighet för att få ett nytt jobb. Det var svårt ekonomiskt. Hans tjej Stacy och hans son hade lämnat honom. Och det var en svår tid för Josh efter sin fängelsetid. Stacy hade helt enkelt bestämt sig för att det var det bästa att hon lämnade Josh. Med tanke på att hon inte ville att hennes son skulle växa upp med droger i vardagen och liknande. Så hon hade lämnat Josh även fast hon fortfarande älskade honom och den fina människan Josh var. Men han hade helt enkelt kommit in i en ond spiral, så därav den separationen. Stacy har i efterhand berättat om sommaren 2009. Det var då hon senast hade fått se Josh i livet. Och eftersom de hade skilt sig så var det vanligt att Josh åkte iväg på längre roadtrips utan att höra av sig. Och hon var inte speciellt orolig om han inte hörde av sig. Men det hade gått ett x antal månader och vid jul hade han fortfarande inte hört av sig. Vilket var väldigt annorlunda för att han hörde alltid av sig när det var olika högtider. Och han hade inte hört av sig under jul. Och då hade det alltså gått 6 månader från det att hon hade sett Josh senast. Så hon bestämde sig genast då för att polisanmäla Josh försvunnen. Det är också i samband med polisanmälan som Stacy får höra rykten om att Pazuzu skulle kunna ha varit inblandad i försvinnandet av Josh. Hon får höra rykten. Det var en väldigt liten stad så att rykten spred sig väldigt lätt och Stacy fick höra det att Pazuzu hade tagit livet på Josh och begravt Josh kropp på Pazuzus bakgård. Och med den här informationen så tog hon den då och gick till polisen. Hon berättade för polisen det hon hade hört, att det var rykten, men att de gärna skulle kolla på Pazuzus hus och kolla upp om det kunde finnas någon sanning i dessa rykten. Det polisen gör efter att de har fått ett tips om att det kunde ha, ja, att Pazuzu kunde helt enkelt ha varit inblandad i försvinnandet av Josh, det är att de åker till Pazuzus hus, knackar på, kollar igenom huset, men de finner inget förutom en rejäl
stank. Och efter det så lägger de ner den misstanken om att Pazuzu skulle kunna ha varit inblandad. Men vad var det egentligen då som hade hänt både med Josh och Tommy? Så det som egentligen hade hänt sommaren 2009 var att Josh hade varit på fel plats vid fel tillfälle. Det var nämligen så att Josh hade blivit kidnappad av Pazuzu. Och det fanns inget motiv varför det var just Josh som hade blivit kidnappad. Men Pazuzu hade nämligen ett behov av att offra ett människoliv. Och det blev Josh liv som Pazuzu offrade. Han hade tagit hem Josh i sitt hus, han hade låst in honom i källaren, bundit fast honom i olika kedjor och i flera dagar hade Josh suttit i källaren utan att få någon mat, utan att någon ens hade tittat till honom. Så efter några dagar i källaren så bestämmer sig Pazuzu för att till slut ta livet på Josh. Han använder ett vapen och skjuter 6 skott och en av Pazuzus fiancés hjälper Pazuzu att dela upp Josh kropp och sedan så begravs kroppen på baksidan av Pazuzus hus. Efter att Pazuzu hade offrat Josh under sommaren 2009 så var det nu dags återigen för ett nytt offer och det var Tommy. Tommy blev kidnappad på precis samma sätt under hösten 2009 och samma sak hände med Tommy. Han hade fått spendera tid i källaren och sedan blivit begravd på baksidan av Pazuzus hus. Och exakt samma sak här, det fanns inget motiv till varför Pazuzu hade valt Tommy. Han hade helt enkelt varit på fel plats vid fel tidpunkt. Efter att den här sekten hade fått reda på att Pazuzu faktiskt var kapabel till att ta livet på andra människor, att det helt enkelt inte bara var lögner för att verka mer skräckinjagande, så hade en av de här medlemmarna bestämt att gå till polisen och berätta för dem att Pazuzu var inte riktigt klar i huvudet. Alltså han hade påbörjat mord och det hade pågått mord i källaren. Så polisen får nu alltså återigen ett tips om att det skulle kunna finnas begravda kroppar på Pazuzus gård. Och det polisen gör det är att knacka på återigen, söker igenom huset men det finner ingenting. Och tipsen fortsätter att komma in. Till och med Pazuzus egen mamma ringer till polisen och berättar det hon har hört. Att det skulle ligga begravda människor på bakgården. Men polisen, det gör ingenting. Till slut, år 2014, den 5 oktober, så får alltså polisen in ett ytterligare tips om att det skulle kunna finnas kroppar på bakgården. Och det är nu alltså polisen bestämmer sig för att göra en ytterligare husrannsakan. Och det är då 5 år senare, från att det hade börjat att få tips om att det kunde ligga begravda kroppar på gården. Det till slut finner Josh och Tommy begravda på Pazuzus bakgård. Pazuzu blir nu till slut arresterad. Också Amber och Crystal som var Pazuzus fiancé blir också arresterade och åtalade för medhjälp till morden på Josh och Tommy. Det är i väntan på Pazuzus rättegång som Pazuzu tar sitt eget liv. Den 25 oktober år 2015 så avslutade Pazuzu sitt eget liv. I april år 2015, cirka 6 månader efter att de har hittat kropparna på bakgården, så rivs Pazuzus hus, eller Pazuzus mammas hus, eftersom huset var i ett extremt dåligt skick att ingen skulle kunna bo i det, så bestämmer de sig för att riva huset. Det är många som tror att Pazuzu tog livet på många fler. Bland annat så har en av Pazuzus fiancé berättat hur Pazuzu hade berättat i förtroende till henne att han hade tagit livet på 2 prostituerade kvinnor. Pazuzu gick runt och skröt dagligen om hur han hade tagit livet på olika människor och vad han hade gjort med kropparna, att han hade bränt, att han hade ätit dem och så vidare. Men det är ingen som faktiskt vet
om det fanns sanning i de här uttalanden eller om det var bara lögner för att han själv skulle verka mer skrämmande och mer skräckinjagande och för att skapa mer respekt i hans lilla sekt. Så, hur många offren som Pazuzu faktiskt tog livet på, det är oklart. Men det vi vet är att Josh och Tommy förlorade sitt liv år 2009. Och hörni, det här var hela historien om Pazuzu. Det, mina damer och herrar, var hela historien. Jag hoppas att ni uppskattade dagens video. Nu vill jag veta, vad tänker ni om dagens historia? Kommentera alla era tankar, åsikter. Hur kunde det här ha slutat på ett annat sätt? Systemet i USA ser såklart helt annorlunda ut än vad det gör i Sverige. Men vem är det som egentligen ska ta ansvar här? Är det samhället? Var det mamma som skulle ha tagit mer ansvar? Vad kunde ha gjorts annorlunda? Och hur blev Pazuzu på det här sättet? Vad var det som fick honom att göra det han gjorde? Tycker ni att mamman också på något sätt skulle ha straffats, eller har hon helt enkelt ingenting att göra med det här? Skulle hon tagit mer ansvar? Kommentera vad ni tänker och tycker och hur det kunde ha slutat på ett annat sätt. Det var allt jag tänkte bjuda på för idag, och glöm inte att den support ni ger här på kanalen, om ni tummar upp, om ni kommenterar, om ni prenumererar, så betyder det otroligt mycket för att min kanal ska växa och gå framåt. Med hjälp av er så kan vi gå långt. Det var allt för idag. Tusen tack för att ni tittade. Puss puss, vi ses i en kommande video. Lämna gärna videoförslag, vad vill ni se framöver. Ha det bäst.